Ja, hur känns det när ni fick reda på det som hade hänt här igår? Tråkigt, tragiskt. Men alla känner alltså likadana. Om du frågar någon i Danmark eller Norge eller här eller Frankrike. Man känner samma sak, alltså hopplöshet. Att det är våra barn som dör. Det är inte ens, alltså, de fyller inte ens 30 eller någonting. 18, 17, 20-åringar. Som dödar varandra. För ingenting. Så det är hopplöshet. Jag känner hopplöshet. I det här samhället. Alltså de satsar, alltså politiker så satsar på fel område. Och fel tid. Vad skulle behövas för att det skulle bli bättre? Enligt dig? Lyssna på folk. Alltså styr inte alltså uppifrån. Lyssna på folk. Titta på vad de behöver.